riktigt bra. Autografskrivning. Oj, ursäkta, ursäkta. William Reichman, Vinci Guerra. Otrolig vändning. Vad säger du själv? Jag mötte en mycket bra spelare faktiskt. Väldigt bra tyckte jag. Mycket explosiv, snabb. Jag tyckte han var sjukt bra faktiskt. Men jag försökte bara... Jag försökte vinna helt enkelt. Gick inte som tänkt i början, men jag vände det till slut. Vad mycket känslor. Det var någonting där med bollbyte. Vad hände där egentligen? Nej, alltså jag måste helt ärligt säga att ska bollarna bytas i tredje set så byts de direkt i tredje set. Man kan inte byta efter två game. Så tycker jag i alla fall. Har domaren då glömt bort eller somnat på läktaren så det tycker jag ändå han borde inse att han har gjort ett misstag och skita i att byta bollarna. Men det gick ändå. Jag håller med, du hade bra stöd från läktarna. Vad säger de alla allé från fansen efter dina bra poäng? Ja, jag tycker det är fantastiskt faktiskt. Hallen är för lugn tycker jag, så jag tycker det är bra. Håller med. Jag tycker det är bra att vi lever upp den lite. Sen känner man extra stödet och när man ser alla som hejar, så det är bara bra tycker jag. Det är många fans här runt om, eller hur? Ja! Ja! Vamos! Vamos! Ja. Allé! Allé! Det var riktigt bra, Allé. Du, vi ska släppa dig, William. Innan vi släpper dig så är det en otrolig match imorgon. Du mötte Ludvig Hede och ni möttes i finalen för några dagar sedan. Vad är taktiken exakt? Jag kanske inte vill avslöja det. Nej, taktiken är väl att försöka vinna. Så det är ganska enkel taktik. Så jag ska verkligen göra mitt bästa. Han är en mycket bra spelare. Och jag vet såklart att det kommer bli mycket tufft. Så det är bara att försöka göra sitt bästa och hoppas att man kan vinna. Nu får du fortsätta skriva autografer. Stort tack, William. Tack så mycket. Tack, kameraman.